Jag har ingen tidigare erfarenhet av ballett whatsoever, men det känns spännande. Ja, så. Jag har tränat för en rysstränare som heter Viktor. Ja, det. Det kändes som att det var läge till att ta in ryssen på träningen idag. Rasva! Fjätt! Davaj! Knuffa ut mig. Jävla otäckt alltså. Rasva! Tri! Det svåraste är nog att man ska vara både mjuk och ståtlig och fin på samma gång. Det tycker jag har varit jävligt svårt. Ballett ur Svansjön med Markus Fagervall. Vem hade kunnat tro det? Fin inledning, långa skär, graciöst. Ett läckert lyft här. Nog ser hon ut som en svan. Visst gör hon, Johanna? Mjukt och följsamt hela vägen. Snyggt jobbat, Markus och Johanna. Alltså, Markus, jag älskar att du var så himla seriös, att du inte larvade bort dem här. Det var så otroligt bra, tycker jag. Hur tycker du att det kändes? Det var svinkul. Jag har haft roligt i veckan och på mycket med mjuka händer. Och ja, och de hade du verkligen, verkligen fått till, tycker jag. Tack så mycket. Det var så, jag är helt tagen, ni var så fina. Jag vill att ni ska flyga iväg på flaxvingar. Ja, det ville vi nog bli med. Fick du ihop det här med mjuk och ståtlig, tyckte du? Ja. Ja, jag tror det. Jag hoppas det. Vi får se vad de säger. Ja, men precis. Vi kollar poängen då. Fredrik ger 6,0! Lotta 5,5! Christer 5,5! Emanuel 5,5! Och Britta 5,5! 28 poäng! Högsta hittills! Snyggt! Poängen är kvar! Jag vill också krama. Jag skickar över till ispanelen. Fredrik går första sexa. Ja, det är... Tack. Markus, det här är helt enormt. Jag kan inte säga att man kan göra det bättre, att du dessutom vågar ta på dig vita tights. Det är hatten av. Christer, 5,5. Fullständigt strålande positioner, och det är så genomfört och du är så seriös i det du gör. Det var fruktansvärt vackert. Väldigt, väldigt bra. Emanuel, en sista kommentar. Nej, jag älskar enkelheten i det här. Ni satt inte in en massa element utan litar på känslan i musiken och uttrycket. Mycket bra. Tack för ispanelen. Ja, och gillar du den här nya ballett Markus, så ringer du 099 402 03. Som när jag var 13-14 trodde jag aldrig att det skulle vara 26. För det första åka konståkning, för det andra åka till Svansjön och ha ett svintajta trikåer i direktsändning och göra det så här. Så det var en extrem utmaning och en bedrift. Men det var fantastiskt.